Ja, titta på det här! Just det. Hej, hej och välkomna till mig, Kim Power. Nu är det en sån här dual gaming style. Hej, hej! Nej, jag blir skjuten. Ja, nu är jag tillbaka på Left 4 Dead där och spelar med min storbror Tony och min lillebror Emil. Spring och gömmer sig. Ja, vi tänkte att vi skulle köra en liten serie på typ ja, men Left 4 Dead 2 rakt igenom, om vi orkar. Det blir mycket. Ja. Men det här är alltså första banan, eller så. Dead. Ni bara springer omkring. Ja. Jag känner nu Tony, du och jag har ju spelat så mycket Dead Island så här privat ja, nu. Ja, just det. Jag gick och började köra F på den här, bara why don't... Varför blinkar fickknappen för? Och jag så började trycka på mittemusknappen för jag ville ändra mina vapen. Ja, just det funkar ju då här. Ja, men ska vi lemlästa, döda och förstöra? Mm. Okej. Okay. Ja. Då. Mm, och nu har vi Rochelle med oss, Rochelle. But Rochelle! Basically. Nej, det var lugnt. Nej, okay. Vi behöver inte gå dit. Nej. Nej, det gick inte upp där. Här inne kan det finnas vapen. Åh, Magnum. Det är Magnum, va? Ja, jag tror det. Kan ta två. Nej, fast, bara en. Nej, man kunde bara en Magnum kan man bara ha en och sånt, tror jag. Det är bara för den är så himla tung. Jag tror det. Jag tycker den är så himla härlig. Alltså, jag tycker om de här har två små för att du vet du har mer skott liksom. Ja, jo. Men det är så himla skönt ljud i Magnum bara. För det var en sån liten pickadoll. Ja. Det känns ju ganska manlig. Det är det som är grejen. Hehe, jag tog den. Nice. Vi kanske glömde säga det, men vi kör på avancerat så det näst svåraste, tänkte jag, YOLO. Ja, varför inte? Det blir mer spännande att se oss faila. Mm. Nu är det någon lite större, överviktig person. Yes. Så hörde jag någon utgång. Jag tycker jag hörde en rökare någonstans. Ja, kanske. Bryder. Team! Team! You shouldn't play with strangers. Men jag... Rochelle, vad vi har pratat om den här Rochelle. Nu ligger jag nere, tack för dig Rochelle. Yeah! Det är många. Rochelle, hela mig då. Ja, tack. Vad jag stör mig på kontrollerna, jag använder Dead Island-kontrollerna. Så när de kommer in i närheten försöker jag kicka bort dem. Det gör man med R va? E. Ja, okay. I reloadar. Oh. Nu tappar jag bort där. Just det. Oj. Kom igen Emil, kom igen. Va? Motor såg ju bra. Au. Fast jag tar nog det här istället. Ja, man är ju så van vid att man har en sprint också. I Dead Island. Fast det här är man alltid så snabbt så... Det märks faktiskt inte så ofta mycket. Ja, okej, okay, säger jag som... Drugs. Ja, jag har piller för att jag menar, det är klart att man slutar få ont för att man slänger i sin helt burk med smärtstillande. Ja, det är inte så jag att menar... man säkert får välsketa då. Eller typ avlider. Men okay. Jag menar, whoops! Anything goes! Det är väl tanken som räknas. Oj. Hej! Han dog. Det här var snyggt. Oj. Men Dead Island 2 kommer ju snart ut. Ja, jag vet. Det är riktigt pepp. Det skulle vara nice. Jaha. Det är du igen. Jaha. Oh, jag slog igen. Ja, just det. Du får gärna fortsätta tro det om du vill. Team! Här har vi en sån där, kjol och bling. Släng iväg den. Jag kan ta den. Ja, ta den du förresten. Grabbing puke! Tar i spyor! Nej. Ja, typ. Ta tag i spyor! Ja. Det är någon här, precis som du sa, en lite överviktigare person.
Ekar det när jag snackar för högt eller? Nej, inte vad jag märkte det väl. Nej, det är bra. Något som jag tycker är väldigt kul i både Left 4 Dead och Dead Island är att om man skjuter av benen så dör de ju direkt. Ja. Det är liksom, ja. Jag har inte kommit att skjuta av den. Enkel lösning i tv-spelen. Ja. Förlåt mig. Oj, oj, oj. Ja, hon har hand om det där, tror jag. Ja. Oj, oj. Ja, eller han har hand om det där. Aj. Jag visste att det skulle komma en horn här, så. Nej, just det, inte gå där. Ska det bli när? De kommer inte ihåg. Gud vad jag var länge sedan. Nej, det ändrar sig lite beroende på svårighetsgraden. Ja, visst. Okej. Okay. Nej, men alltså banorna ska ha en liten variation hela tiden. För att spelet är byggt på det sättet helt enkelt. Vi är på den andra banan. Alltså, här finns det en hjärtstarter. Mm, bra. Ja, nej, andra våningen. Och knark som jag tog. Mm, jag mår redan bättre när jag slängt in mig en hel burk. Ska vi ut? Nej. Nej, vi ska väl fortsätta. Ja, jag ska fortsätta. Så att det är väl... Hallå, en som. Alltså, de här ridarna, de gillar mig. Ryttera! Ryttera! Jag kan inte ta lite spya. Ja, nej, jag behöver ta piller. Jag spya. Jaha, du sa piller. Nej, du ska inte ha knark. Ja, men det var knark. Vep. Jaha, där. Ja, vänta, där fanns det knark, ja. Kim, ta knark. Jag har det. Jag kör då, tar den. Ja. Och sen tar jag den. Spring in tisen! Panik! Åh, ett rum, det här har jag faktiskt aldrig hittat innan. Det var ingenting där i. Ja, men då är det till. Va? I det här spelet? Fyda mig! Det är chockerande. Vi måste ringa typ Socialstyrelsen. Smittskyddsinstitutet. Konsumentverket. Alltså. Vad gör du med armarna? Jag? Ja, du står med armarna helt rakt ner. Hur gör du det? Ja, du bara tittar ner, okej. Ja. Smart. Avancerat. Man tittar ju med händerna, så är det ju. Ja. Det känns ganska logiskt, för så är det ju verkligheten också. Nu då? Nej. Nu då tar du. Föreslår att vi kör en sån här direkt. In i elden! Pickaduck! It kills people! But those not people, I can't speak English. Okej, okay, ska springa igenom Emil. Vart är vi då? Här var det. Min dator börjar smälta nu, känns det som. Härligt. Ja, nej. Uff. Det är lugnt. Ingen fara. Jag går lite sakta. Oj, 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 oj. Jag plommar Kim. Ja, vi tar nog en sån här till också. Nej, vi struter. Vi spring! Okej. Okay. Shotgun! Skjutgevär, så. Så finns det medkit som jag kan ta. Ja, tar du. Jag tar piller så länge. Fickkampan? Funkar inte. Där. Mm, är du beredd? Ja, breach and clear. Okay. Nej, Kim. Min dator gillar inte eld. Din dator gillar inte eld. Oh, det börjar laga. Är det så här? Alltså, är det så? Ja, men ja, det är snart över. Ja. Jaha, du tänkte på det sättet. Jag trodde att du sa att din dator uppe smälta. Nej, där sprang jag lille. Ja, förlåt mig. Men... Det var jag som sköt dig, hallå. Ja, det gick inte så länge. Du källs som vanligt. Varsågod. Jag har följt Tony, han vet. Tony. Akta så han inte... Hej, lille. Hej. Oops, sorry. Whip! Wrong vomit! Hur går det för er två där borta förresten? Jag hittar en styr. Oj, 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 Kim! Jag blir tagen av alla. Ja, en sån här rygare. Och så kommer jag inte. Kim! Där, han står i hörnet. Kim! Batrochelle skulle jag vilja säga. Fat Carl! Vänta! Wait, healing! Jaha.
God damn it. Det var den första avklarad. Ja, ah, jag dödar flest. Inte förvånad. Ja, ah, just det. Där kanske det blir lite sämre för mig. Men det finns ju anledningar. Ja, ja. Eller, ja. Ja, ja. Ja, ja. Små ja, ja. Ja, ja. Ja, tänkte väl det. Hem. Fast Emil dödade inga. Nej. Så det är ju bra. Dödade inga vad? Rochelle var bättre än dig. Hon var bättre i att döda vanliga infekter också. Emil. Små detaljer. Små detaljer. För Emil! That kills people! Ska man ta... Nej, jag behåller K-pistan. Nu är det ju ganska skönt, för nu behöver vi ju inte tänka på att vi ska gå tillbaka samma väg. Vilket vi inte tänkte på i Dead... Hard Rain, menar jag. Ja, just det. Det var en grej, ja. Och Rochelle, som vanligt Rochelle, va? Rochelle, va? Kul. Kan man inte kicka Rochelle? Det skulle vara lite skönt, faktiskt. Åh, jag hör. Rochelle får himlen söt. Lilla gubben. Emil, healar du vet jag innan. Ja, jag tänkte säga att jag ska heala mig eller ska jag spara. Du ska heala dig. Okej. Okej, dags att gå in igen. Upp. That kills the man. Hoppa. Men du går väl lite sakta. Just det, försökte du jumpkicka ner dem igen. Ja, just det. Those were the days. Those were the days. Tittarna har ingen aning vad vi pratar om. Nej. Och det är deras problem. Them honey's got nothing on me. Oj, det var nog jag tror jag. Nej, det var jag. Och det var direkt en dålig idé. Men... Får ni mig? Nu är det gjort och jag står fast vid mina beslut. Bra. One of those charging things. Ja, Rochelle. Vi förstår det. Ja, den... sån här. We check it out. Little guy, som man säger. Åh! Oh. Men vad fan? Yay! Va? Var det ingenting här? Åh, nu är jag ledsen. It was pain! Reloading! Oj! Hagel? Ja, tackar inte nej. Ja, det är bara det, att du inte gör det, för att om du hade tagit nej så hade du inte fått det. Då hade det blivit lite tråkigt för det. Okej, bridge and clear. Okej. Det var så snyggt för du gjorde det snett också. Det var Emil bara nope. Ja, okej, det är en version faktiskt. Visst är vart så skåpet ska stå, va? Jag slutar. Jag tar... Ja, ah, okej, okay, Rochelle. Det var jag som tog den, förlåt. Kan vi inte kicka Rochelle, snälla? De håller på att slåss mot varandra. Okej. Var det en smoker där eller någonting? Nej. Det såg så dimmigt ut. Var en propantank. Ja. Men jag var tvungen att, du vet, rädda oss från den. Ja. With bullets. Rochelle, kom in här. Kom. Jag kommer in hit, Ja, jag är duktig Rochelle. Jag stannar där. Duktig flicka. Så nu kan vi gå. Spring! De har lyst alldeles så länge. Spring. Jag kan inte lära en gammal. Nej. Nej. Ja, jag hittar han. Oj. Wobba, lubba. Mr. Wobba Wobba. He's bombast. Jag gillar när jag inte tar med mina slag, typ. Ja. Nej, är det sån? Ah. Okej, hej på dig! Ska vi ta en liten paus i? Rochelle, ditt lill... Andas. Sköt hon dig igen. Hon sköt mig igen. Ja. Jag tar och healar mig. Gör det. Okej. Alltså... Eller vänta, jag tar och healar Emil. Okej. Okay. Ja, just det. Ge mig dina piller för övrigt, Emil. Okej. Jag kan inte. Jo. Du måste ta ditt knark först innan jag ger mig ditt. Ah. Står ni och dealar här? Ah, okej då, whatever. Då behöver jag inte. Okej. Han var sån där. Det var en amerikan!
Stora, feta, dumma. Nej, man säger nej. Inte så. Det finns faktiskt amerikaner som inte är det. Jag såg en på tv en gång. That's true. Jag såg en på tv en gång. Han och Obama är inte så stor. Han är liten. Mm, just det, kommentarer. Det finns mycket knark på bussen. Åh. Jag hittade en... gott pojk. Jag börjar undra om det här är liksom... Ja, ta den, Tony. Yes. Här har du yxa, Tony, om du vill ha det. Vad ska man sånt till? Jag tyckte du sa att du ville ha det förut. Nej. Nej. Ursäkta. But Kim! Jag börjar undra om det här är någon så här zombie survival längre, utan det är mer så här söka efter knark, känns som. Visst knarkar? Hej, jag spelar går ut på. Mm. Egentligen. Knark och knark, det är ju... Pain kills. Ja, just det. För att om vi inte tar dem så börjar det göra ont. Oh, skräms, Emil. Tack, förlåt mig. Tack, Rochelle. Det var precis så jag behövde. Jag tror om vi bara bombar Rochelle med positiv feedback så kanske hon förstår oss. Gör det. Så bomba henne med positiv feedback, hörrni. Det blir ditt uppdrag, Tony. Jag ska se till att Rochelle känner sig väl omhändertagen och älskad utav oss. Det är en häxa här någonstans. Oh, den vill jag ha. Jag gick. Sälj en till sån här. Men öppna ni... Vadå sån här? Där är jag blev tagen av det här. Men nu... Hej du! Jag tog Rochelle. För en gångs skull. Då har vi en sån där också. Så ni kör den där? Ängla söt! Söt! Ja, kompisar, sällskap. Vi stänger här. Ja, bra. Vi går in här, tycker jag. Okej. Tycker du? Ja, nu kan vi göra. Det finns en häxa här någonstans. Oftast ja. Tror du på övervåningen? Oh, här är medkit! Tony! Nej, Rochelle! Låt bli! Och vänta, det fanns eldammo med. Oh! Vi måste ha koll på den överviktiga. Jag ställer ner. Ja, men Kim! Kom in i rummet! Ta sån här picka-picka-boom-boom-ammo. Men Emil! Bad Kim! Ta picka-picka-boom-ammo. Det behövdes direkt. Jag inte. Åh, jag fick en! Häxa! YOLO! Right. Vilken dum idé! Oj, vad snabbt. Precis när du har helat också. Nej, jag har inte helat den. Nähä. Det var lite därför jag gjorde det. Okej, okay, då var det lite smart i alla fall. Men jag tänkte ändå att det var en kul grej. Jag menar för att få upp andan i laget och så vidare. Ja. För jag menar andan blir bättre där. Och tack, Rochelle. Mm. Kolla, hon känner sig älskad. Det är bra. Se, är det här Saren eller... Nej. Det var snipern. Jag ska skjuta slut på mitt skott här. Så ska jag hämta en sniper. Jag menar, jag är beredd. Normal dag på jobbet. Och jag gillar den här shotgunen. Det känns verkligen som ett typ gammalt muskedunder. Ni vet de här, kommer du ihåg Scooby-Doo när vi var små? Nej. När de var ute på den här skräckstället typ. Ja. Den tecknade Scooby-Doo. Ja, ja, och sen var det så här värsta tratt... Geväret, ja. Ja, precis. Det är ett muskedunder. Okej. Okay. Den känns ungefär som en sån. Vad glad jag blir att det äntligen är någon som vet vad det är för någonting. Vad för något? Muskedunder-grejen. Jag visste inte vad det hette. Jaha. Det kanske har hänt att jag har spelat med någon och bara, men vet du vad det heter? Bara, nej, du galet. Finns det ens något sånt? Blanda boss. Jag står upp över själv. Nähä. Den tänker inte jag gå i. Den lätte funkar inte på mig, hörru du lilla grupp. Ja, men den där... Okay. Den funkade ganska bra på mig. Noll. Men orkar inte dig. Oj, jag råkar visst skjuta dig, Emil. Sorry. Men Rochelle. Nu har du kört för oss alla. Vi ska dra oss här. Tack för övrigt, Rochelle, för allt. Just det, Rochelle. Puss, Rochelle. Mm. Men så sött. Rätt, det känns som att hon äntligen börjar så här, passa in nu. Hopps, ja. Jag hittade en. Hittade du en smoker åt oss? Ja, jag tänkte bara kolla upp lite vad som fanns ute. Det fanns inte. That kills the man. Jag tar och ger dig piller, Emil. Var är du? Bakom Eller jag väntar någon med det, för du behöver inte den.
Men jag tar och healar mig själv då. Vad hände med din healing? Emils. Ja, du tog väl liv när vi var där borta förut. Vart? När vi plockade upp alarm och sånt. Det fanns... det kanske inte fanns några piller. Nej, alltså det fanns ett skåp med fyra liv i. Oh, nej, jag fick det. Jo. Nej. Det var tomt när jag var där. Hopp. Då kanske bara var två då. Okej, samma sak. Whatever. Jag ska bara gå och hämta en till... Vänta, fanns där borta! Okej, jag tror det fanns en på nedervåningen med. Jaja. Jaja. Oj, den tanken någonstans. Nope. Hej då. Ja, tack för frivilligt. Ja, jag tar det här. Okej. Tack Rochelle, offra dig för oss. Så, och så springer vi tillbaka. Spring tillbaka hela vägen. Aj. Så vi kan inte vara i sån där trångt utrymme, kom nu. Bara slänga en liten bomb. Vi skiter i Rochelle bara. Hon överlever. Hon överlever upp henne sen. Tony? Spring ner igen. Kommer taktiska här. Spring. Mm. Jättetaktisk. Jag håller på att dö dock. Vänta. Droger. Den dog. Dog han? Jaha. Ja. Jag tänkte inte på musiken ens. Och så bara startar det nu. Jag har ju bytt ut musiken till, vad heter det? Ja, mycket högre musik. Ah. Ja. Och så kommer... Sån. Jag slänger iväg en sån här boom. Oj. Det hade jag inte mycket för. Jaha, du själv dog. Jag menar, oj. Jag har hört. Du kan gå igen. Nej, Emil, du behöver inte. Okej, är du blå eller vad? Va? Nej, alltså du ska spara på den där, tycker jag. Okej. Vi är snart nere i det där rummet ju. Hon har fått mycket positiv feedback och dör lycklig. Just. Ja, just det. Nu fick jag sprut. Clark och Kim. Oj, kul. Det är underbart. Ja, det var du. Fast effekten går över så snabbt. Ja, det var jag som sprang i vägen. Det är mest för rushandets skull. Nu förstår jag för det är så svårt att vara knarkoman. Oj, Emil. Du behöver inte prata om dem. Jag tycker synd om sådana människor. Ja, okej då. Ja, kolla. Spöja. Spöja? Jag tog den. Yeah! Jag menar, oj, den försvann. Jag är blå. I am blue dibadoo bibabu. Kan den hela? Du kan ta upp den själv, kan du göra. Okej, jag kan inte hela. Okej. Jag tar och hela mig nu. För att jag måste. Ja. Oj. Nu ska vi se här. Jag har alltid gillat det här stället faktiskt. AK-47, väldigt fint. En M16. En... Ja, det där är ditt favoritvapen, va? Ja, okej. Den här heter Combat Rifle. Okej. Okay. Sen har vi Tactical Shotgun, Combat Shotgun, Hunting Rifle. Ja, den här gillar jag. Sniper Rifle. Helt underbart. Men just nu så känner jag att jag har fått lite mer smak för Kalashnikoven, förstår ni? Underbart vapen, underbart vapen, minsann. Kolla på den, vilken skönhet. Ja. Och nu ska man få en lampa med den. Ja. Jag tycker om man kan köpa... Och på köpet typ... får du en röd prick. För kattens skull. Jag tycker om man kan köpa typ hemmagjorda ljuden. Kör hej. Men du menar den som det är precis under dig? Ja, det ser inte så professionellt ut. Nej, det behöver inte vara professionellt heller. Så, är vi färdiga med mitt härskap? Nej, det är inte USA. Personal defense training classes available. Hey guys, let's do it! 100. Okay. Man får inte röka här i hörnet. Ja, inte där i hörnet. Nej, men överallt annars. Jag tror Rochelle vill något. Vart är hon? Ja, vänta, här finns ett liv till. Jag tog det. Det såg inte jag. Ja, hon är där. Okej. Jag hämtar henne. Ja, det är okej. Bra. Räddar ni henne? Ja. Vad onödigt. Jag menar, Gud har en plan för oss alla. Vad heter den här? Save for less. Jajamän. Shoppen heter det. Is! Ja, någon snodde all läsk. Whoops. Snyggt. Visst, det hade jag inte sett innan att du vet godisautomaterna heter det. Att de var sönderslagna, att någon hade tagit allt. Visst jag inte. Mm.
Nej, detaljer. Okej. Okay. Ska jag springa in och ta den så protektar ni mig, eller hur kör vi? Mm, det tycker jag. Eller vad tycker du, Emil? Ja, fint. Okej. Okay. Det här kan bli spännande. Jag kastar iväg den här. Get ready! Jag är bakom dig. Ja, men, om någon konstig anledning skulle min gubbe ladda där. Ja, men det är bra. Det är precis vad som behövdes. Oj, det var så roligt. Just det, nej. Jag snor biran, vi drar. Biran? Akta så att mamma kommer på dig. Ah, vad mamma kommer på mig, blodhjärta. Nej. Vep. No. Vep. Vep. No, oh, I don't want to. Oj. Jag sköt inte på. Kom då och skjuta på alla bilar ni ser för övrigt. Oj, oj, det var den. Varför Tony? Ingen fara. Ja, det är lugnt. Jag lever tydligen. Mm. Ja. Du har två bodyguards. Ah, så ja. Han gjorde ett bra jobb faktiskt, måste jag säga. Upps. Oj, ja, det gick fort. Härligt. Saker. Saker. Där, my darling. Ja, det här rummet har jag aldrig varit i heller. Inte. Det är spännande. Oj, hej! Förlåt mig. Ja, det var... Oj, det var Nebel där. Det var jag som trodde att jag hade chansen där. Så, nu... Ja, mitt härskap. Ska vi dra oss vidare på äventyr? Yay. Ta väl er väg då. Rochelle! Ingen bryr sig. To Kidland! Vem Kidland! Do I look like some queer to you? Kim! That's... Oh, full tactical combat sniper! Oh, come on. Fast Emil hoppar in i mig. Ja, jag var lite... Hoppa över så bara... Stanna! Nu gled jag över skyddet. But you like exakt it. Framför dig. But if I shoot you, you're supposed to die. Why aren't you dead? Are you some kind of super zombie, Emil? Jajamän! Jajamän! Ja, en super zombie. Ja, det vet jag. Ja, kolla, här har vi en sån här liten huvud... Snuskare. Snuskare? Ja, men alltså, det känns ju lite perverst. Ah, vet, jag är ju hussommer, för det finns inte så många zombies som lever. Vänta, vad sa du? Var en huszombie? Nej, super. Zombie eller så förut. I don't understand. Ja, vänta. Här borta fanns det eldan. Nej. Nej. Smärtor. Nej. Saker. Då, vänta, jag tar upp den. Efter att ha healat mig. Vilket känns som en sån här halvbra idé helt plötsligt, men... Nej. Sak samma. Ja. Fast om Rochelle dör så är det ju tekniskt sett ingen... Rochelle, häng in där. Mm-hmm. Förlust. Så. Bara ta en kaffe innan. Mm. Rochelle, kom ihåg att tänka på karma. Men Emil! Ta djupa andetag. Glöm inte andas. Vänta, va? Emil är lite yoga här borta. Aha. Emil dock är en liten prioritet att skydda. Mm-mm. Det tycker jag med. Emil är viktig. Rochelle däremot. Vi älskar dig, gumma. Party party! Puss. Vänta, jag har en amerikan. Ja. Jag har också en amerikan. Han är inne i det här tältet. Okay. Nej! Oh. Jag råkar... Vet du... Åh, en medkit, fort. Emil. Eller Kim. Eller nej, jag behöver inte. Ja, men Emil behöver. Förlåt. Här är ingen problem. Åh, vänta, det finns en medkit till. Kim, kom in här. Jaha, det finns där borta också. Fan. Ja, men passa på att heala det liksom. Ja. Oh. Är du beredd på att det kommer en jockey här? Nej. Hela mig då, Emil. Hela, hela, hela. Så bra. Åh nej, vi förlorar själv. Nej, ingen fara. Gör det. Jag tyckte, nice. Nick sa mam, just det. Mam. But mam. Kan vi inte bara lämna henne egentligen? Jo. Nej, vänta. Rochelle, vi älskar dig, gumman. Menar. Så var det. Nej! Kolla. Kolla, jag har ett hus åt er. Ja, så nu kan vi stänga nu alla här, va? 1, 2, 3, 4, ja. Nu går jag ut här då. Kom in då! Så. Det var, nej. Ja, det är lite coolt. Om man inte är färdig så helar man ändå. Ja, jag vet. Visste jag inte. Jaha, jag har hört Rochelle.
Åh, Rochelle fick mest poäng på tanken. Det var inte så konstigt någon låg under. Sant. Whoops. Oj då, Emil. Det ser man. Häxan. Jag tror att det skulle varit ja, men... Mm. Sen å andra sidan så låg jag under henne, så att... Bara fan, 500. Jag har ingången. I owe me one. Du har ingången, bra. Det är en docka där, ser det ut som. Vänta, va? Okej, vi får stanna. Det här är farligt. Kalla på en exorcist. Herregud. Vi behöver en exorcist. Rochelle. Har du alltid varit här? Nej. Rochelle, du kan allt där. Okej, vänta. Jag offrar mig. Alltså. Och så är det bakgrunden så sprang du förbi Spitter.